På en av de, vad heter det, Al-Nakba-demonstrationer som har ägt rum i Stockholm, har det efter att du har talat stått någon och sagt faktiskt rent ut på arabiska att judar är otrogna, judar är orättfärdiga. Jag är säker att det finns sådana människor. Och vi ska kriga, har man sagt. Och tillsammans kommer vi besegra ockupationen och Palestina ska få rättvisa och frihet. Tack! Lägger leve Palestina! Lägger leve Palestina! Bojkotta Israel! Bojkotta Israel! Israel mördare! Vi ska kriga och kämpa för Palestina. Vi ska inte låta dem få oss att grina. Vi ska inte låta dem att ta vårt land. Vi ska kämpa, vi ska vara hand i hand. Laqad marrat ayyam, laqad marrat sinin. Ma Filistin, fi qayd al-muhtalin, fi qayd al-yahud, fi qayd al-zalimin. Walakinna lil-hurriya muntazirin. Fala hunaka illa al-intizar, ma tahammul al-dhil wal-damar taht aqdam al-yahud al-kuffar. Haqqan hadha alayna 'ar. Det är för jävligt. Ja. Nej, men alltså, detta händer idag i Sverige. Detta judehat som existerar här. De som hatar judar, de som är rasister, jag är absolut emot dem. Antisemitism ska inte finnas på jorden. Men är du inte rädd för att det finns väldigt många sympatisörer där ute till Ship to Gaza? Det är därför jag åker land och rikar runt. Jag åker på moskéer och jag åker på ungdomsgårdar, på förorterna, för att tala till folk. Jag är jude, jag är född i Israel. Jag vill att judarna ska ha samma drägligt liv som alla andra. Både i sitt eget land i Israel och i världen. Det är därför jag åker. För man måste förklara folk. Folk vet inte. De hör rykten, han är si, hon är så. Och det blir, därför måste man prata med folk och övertyga.